Hallå, det är torsdag igen och det är dags att välkomna med vår fantastiskt unik och underbart ordförande i kulturföreningen Lukta. Hon heter Grazina! Hjärtligt välkomna! Tack så hemskt mycket. Ja, tusen tack. Varsågod. Välkommen. Fina du! Det är så här att vi börjar livet från Polen till Sverige. Berätta för oss. Ja, jag träffade min man i Warszawa när han varit och byggde hotell i centrala Warszawa. Som 1975 kom jag till Gävle. Wow! Och sen när min man dog, då hade jag flyttat först till Fittja faktiskt, därför att det var det enda plats som man kunde få lägenhet. Ja. Som jag jobbade 40 år inom restaurangbranschen. Fantastiskt. Nu är jag pensionär och en engagerad pensionär kan man säga. Ja, det kan man säga. Vi kom fram med det här. Ja, tack. Du kommer från Polen. Ja, från Warszawa. Men jag är från en borgerlig familj. Wow. Både pappa och mamma varit kontorsarbetare. Det var inte, men jag är över 40 år, bor här i Sverige. Fantastiskt. Min son är väldigt bra pappa och jag hjälper väldigt mycket med. Du kan väl säga att du flyttade genom äktenskap till Sverige och du har bott i Gävle. Gävle. Vad tycker du om själva Gävle och en Gävle kommunen? Vad upplevde du när du jämför? Jag fick chock därför att jag kom 1 augusti 1975. Och då var det alla gårdar fantastiskt blommande. Det var slut på sommar, det var alla gårdar fina. Och det som varit fantastiskt, det är jag fick chock när man gick på kvällarna och tittade i fönstret. I Polen du hade bara vita gardiner, inte någonting, inte någon prydnadsgrejer eller lampor som stod där. Ibland var det någon kruksväxt, men det är, du såg inte vem som bodde där. Det var anonym. Ja. Men här jag kunde se varenda en fönster. De hade lampor, de hade olika grejer som hängde. Det var korta gardiner, långa. Det var som en tavla. Mm. Om du såg ett stort hyreshus och varje fönster har varit någonting annat. Wow. Då var det som en väldigt fin upplevelse. Helt rätt. Då man kände frihet på något sätt. Sen det varit färger och den blå himlen, vet du, det havet som gör att Gävle är väldigt intressant. Och det första intrycket var väldigt unik och vacker för dig. På en gång. Helt otroligt. Och din resa började att du sökte jobb och sen du kom till Fittja kan man säga. Ja. Och så då var det din engagemang som börjar från Fittja. Du har flyttat till Skogås och där kan vi berätta lite mer om. Det är nämligen så att själva föreningsliv, då hade jag med förening fick jag fart på min karriär. Om man kan säga karriär. Precis. Det är nämligen så att jag sökte jobb som köksmästare. Mm. Och de har sagt att jag är helt koko. Varför det? Därför att en kvinna, en polska som ska söka jobb som köksmästare i Stockholm, det är någonting som de tyckte att det måste man vara rubbat. Mm. Därför att på den tiden, då var det bara österrikare, schweizare, tyskan, fransmän. Yes. Man räknade inte på svensk gastronomi. Och en kvinna på den här tiden kunde vara husfru på dagis eller skolan eller äldrevård, inte i restaurangbranschen.
som jag började engagera mig till i Sveriges köksmästerförening. Wow. Och sen varit med hela, varit mest i styrelse 15 år och gick hela den här långa vägen och varit med Kurt White som organiserade om till Sveriges kockföreningar. De har bildat kocklandslaget och man varit med dem allihopa med första gastronodutställning, en av Nordens största gastronomisk mässa, och det blev kul. Men just förening gjorde att jag fick en betydelse, därför att jag skulle aldrig få så långt som restaurangchef för produktion att 1 500 matportioner om dagen om jag inte hade kontakter. Yeah. Därför att i den här branschen som i kulturbranschen, det är oerhört viktigt att du har kontakter. Mm. Därför att det räcker inte om du har bra CV. Du måste visa vad du kan på andra håll. Och det är samma sak i teater, i film, där man kan komma med hur bra idéer som helst. Mm. Men är de idéer inte genomförbara, då är det inte bra idéer alls. Nej, nej, precis. Så det försöker vi utveckla. Men sen blev jag sjuk, sjukpensionerad. Och genom det att man varit alltid aktiv, jag har tränat också på elitnivå i Polen i friidrott, som det var både kulstädning och pjuspjut på den tiden, men jag var som jag varit alltid engagerad. Och då är det så att jag träffade Simon Serauki, som varit ordförande till Liktan, och han sa att du måste komma hit. Ja. Och då blev det så. Ja. Att bygga kulturföreningen Liktan, att organisera sig i Skogås, det blev som en protest mot kommunfullmäktige beslut att stänga biblioteket i Skogås. Ja. Som det var 1992. Två, precis. Och protester varit så starka att kommunen ändrade sin beslut och vi har Huddinge kommuns bästa bibliotek i Skogås, mest moderna. Ja. Och vi har väldigt bra samarbete, kulturföreningen Likta. Vår konstgalleri ligger bredvid och där har vi gemensamma evenemangen också. Igår hade vi till exempel Poetry Slam. Mm. Det är en tävling. Vi har gett ut en ny bok. Men om jag ska börja från början, då är det kända intellektuella som startade faktiskt. En av de första ordförande var Per Waldvik och Per Demerwall. Både kända för sina kulturella insatser, både som skådespelare, illustratör och bokskrivare. Sen hade vi Simon Serauki som bodde i Skogås från 60-talet. Ja. Han var känd ballettdansare från början. Men nu är han 70 år och varit känd mäklare där. Fantastiskt. Ja, vad kan jag berätta om Liktan 25? 8 april ska vi ha en stor kulturdag för hela familjen i Skogås centrum. Det blir från klockan 11 till klockan 18 musik, läsning. Vi ska visa våra nya poesibok som poesigruppen har tagit fram. Fotoklubben ska presentera en liten utställning. Vi ska visa barnverksamhet. Det kommer, vi samarbetar med olika andra föreningar som bland annat kulturföreningen
Phoenix teatergrupp som kommer och ska spela och läsa för barnen. Vi ska ha två tjejer från styrelse, Aliona och Rita, som ska jobba med barnen. Mm. Sen ska vi ha per workshop i utställning som är enastående, som det kommer massa föreläsningar, och det är om juveler, ja, smycke, bijouterier. Det blir stor hantverk utställning med mycket exklusiva och vardagliga grejer, men vi ser det framåt. Det. Men sen kan man säga en hel dag av spickade, ja, massor, fantastiskt, unikt program med olika engagemang. Ja. Helt otroligt. Hur känns det för dig att ni ska fira det här 25-jubileum? Ja, det känns bra tycker jag. Framförallt för att vi har åstadkommit ganska mycket. Mm. Enligt Södertörn högskola forskning, det var två studenter som skrivit en förhandling om föreningsliv, yeah, i Huddinge kommun, och de har kommit fram att kulturföreningen riktar stor för 86% kulturella evenemangen i Östra kommun, del av kommun. Det är stort, grattis! Fantastiskt. Ja, som vi har en mycket stor, som jag personligen är mycket stolt över, det är våra projekt Konst i skolan och Östra gymnasiet, och som utställningslokal är mera känd i Sydney och Houston än i Stockholm. Östra gymnasiet är bra samarbetspartner med Likta, Stefan Wilkman som är rektor där. Det är fantastiskt att diskutera saken. Han är inte rädd. Han censurerar inte våra utställningar. Vi har mycket diskussion innan vi har olika konstnärer där. Vi hade väldigt stor internationella samarbete mellan Liktan och utställningar på Östra. Bland annat hade vi Mirka-gruppen. Det är en konstnärsnätverk från hela världen, startat i Polen av svenska konstnärer, bland annat Stefan Tunedal, Lars Hansson. Vi hade 4 olika utställningar från dem. Fantastiskt. Då var det från alla kontinenter, det var upp till 48 konstnärer från hela världen som hade sina utställningar. Bland annat en av dem, när vi hade hela världens konstnärer, hade hyllat internationella kvinnors dagar och hållit fokus på kvinnokonvention i FN. Sen hade vi barnutställningar som vi själva organiserade, samt en utställning som varit en vandringutställning i hela Europa. Mm. Då var det faktiskt barnriktningar från över 100 länder. Wow, fantastiskt. Som det var väldigt stor grej för oss och för skolan också. Vi hade varit det enda i Sverige som hade internationell utställning för Strindbergs. Det var från Ryssland, från Litauen, från Polen, från England, från USA, från Tyskland. Det var faktiskt 25 länder som deltagit. Och den utställning hade vi visat i Łódź också i Polen. Och det var på väg att åka till Strindbergssällskapet, yeah, i San Francisco. Det stannade på kvar för att vi hade problem vem som ska betala försäkring, ja, under resa. Men det var väldigt stort intresse för den här utställningen. Och det var, alla visade pjäser på när man hyllde. Men vi visade hans porträtter, och det, wow, var
väldigt någonting unikt på annan sätt. Ja, det var väldigt mycket. Ja. Vi hade internationella projekt som till exempel Korczak. Korczak är en judisk läkare, barnläkare, som dog i koncentrationsläger i Majdanek tillsammans med 200 barn, föräldralösa. Och hans pedagogik är grunden till barnkonvention. Det är han som på 30-talet började skriva att barn har lika rättigheter som vilken medborgare som helst. Att vi, alla regeringar, är skyldiga att skydda barnens identiteter, att skydda barnens rätt att, till skolan och rätt till mat och hus. Ja. Som det är mycket... sådana sociala engagemang som vi håller på genom våra utställningar. Utställningar tar cirka 80% av våra verksamheter, men sen har vi också mycket bra engagerat barn bildpedagog i styrelse. Det är Filippa Istedt bok som fick, jag tror att två år hon fick som bästa pedagog i Huddinge. Som hon kommer med fantastiska barnutställningar som vi också skickar hit och dit. Och bland annat har vi de utställningar på vårdcentralen som är mycket uppskattat av de som sitter där. Det är många barn som kommer till läkare och säger det är jag som målade det här. Oj, som det är väldigt roligt. Otroligt, ja. Fint. Konst i skolan, om jag återkommer till Estra gymnasium, det är meningen att vi ska göra en mycket större grej av detta. Som den planen och projektet är överlämnat till Sveriges konstföreningar. Det har varit kulturminister och tittat på skolan och det är diskussion om man ska jämföra just konst i skolan i hela Sverige och att man skulle hylla de lokala konstnärer mest att ge konstupplevelse. Kulturella upplevelser just på deras vägar, att det ska inte vara bara klotter. Ja, det är helt otroligt. Som vi får se vad det blir. Nu är förhandlingar både med Huddinge och med andra i Sveriges konstföreningar att få det lite uppåt som det ska bli riksomfattande. Men det finns en annan projekt som Lita är idégivare till. Det är kultur i Stockholmsförorterna. I den projektet finns många kulturella och konstnärliga föreningar som vill delta. Nu hade vi en största samarbete med Edviks konsthall, Husby konst- och handverkförening, Fenix, kulturföreningens Fenix, de sysslar mest med teater och väldigt mycket samarbete mot narkotika och just genom kulturen och jag tycker att det är väldigt bra. Ja. Vad tycker du nu att vår föreningsliv verkligen påverkar människors livskvalitet? Och engagemang och livsglädje. Så vad upplever du? Vad tycker du? Först tycker jag att föreningar ger en livsstil. Därför att alla sportföreningar, det är enormt stor kraft. Mm. Enormt stor kraft. Om man tänker att i Skogås finns inte plats till någon. Mera till barn som spelar fotboll. Som jag tycker att det är...
Så många tränare har vi, ja, va? Och det är föräldrar som ställer upp gratis att vara tränare och köra alla barn hit och dit och alla matcher och städa efter och vill du köpa själv matchtröjor till hela lagen, och det är en offring. Och jag tycker att man ska hylla alla de här självdelar, och de är verkligen bra för samhället, därför att de uppfostrar också de här ungdomar att de är inte en vakuumförpackad individ som inte har någonting med omgivningen att göra. De tillhör en grupp. Ja. Och oavsett hur man kan kalla det, då är det bra att man vet att man måste kunna kommunicera om en sport. Jag tycker att för mig personligen, sport för min son varit väldigt viktigt. Just att han är socialanpassad, mycket bra. Mm. Samma sak med alla andra föreningar, oavsett vilken intresse den visar. Vi som är kulturengagerade som du och jag vill vi ha mera folk. Och våra föreningar ska vara en mötesplats till att vi ska utveckla oss själva. Vi ska förstärka vår identitet, självkänsla. Och kultur, det är den största möjliga och lättaste sätt att integrera. Därför att jag tycker inte att diskussioner i föreläsningar integrerar. Det lär mig inte någonting. Jag vill träffa folk. Det som vi kan diskutera. Det som vi har diskuterat just nu med de som sitter i publiken. Det är oerhört viktigt att vi ska komma fram till. Och det är därför föreningslivet är viktigt, oavsett hur mycket pengar vi har. Vi ska försöka hjälpa varandra och stödja varandra. Ja, vi är inte rika, som jag kan inte bjuda hela föreningen hem till mig. Jag har bara små tvålrum och jag är pensionär. Men just att träffa folk i föreningslokal, det tycker jag det är en fantastisk tillfälle att tillbringa dit. Mm. Ja. Mm. Helt som utrymme. Jag hoppas att våra samarbete blir framgångsrikt. I stället. En varm applåd till våra fina gäster. Tack för att du fick komma. Tack för att du verkligen engagerade dig. Wow!